Tänk om Sveriges elsystem slutade fungera. Om alla våra lampor och trafikljus slocknade. Industrierna stannade av och serverhallarna stängdes ner. Det skulle antagligen bli både kostsamt och jobbigt. Och det skulle till och med bli ganska farligt. För att vår el ska hålla hög kvalitet behöver vi se till att den hela tiden håller rätt frekvens. 50 hertz eller svängningar per sekund. När man tänder en lampa eller startar en maskin så faller frekvensen. Och då behöver vi öka elproduktionen för att elsystemet ska vara i balans. Skulle frekvensen falla under 49 hertz, ja, då finns det faktiskt risk att hela Sverige slocknar. Det är därför som svängmassan är väldigt viktig för oss. Svängmassan är den rörelseenergi som finns kvar i våra stora generatorer när de väl är satta i snurr. Man skulle kunna säga att det är rörelseenergin som köper oss tid, så vi hinner öka och minska elproduktionen utan att det blir stora störningar och strömavbrott. I Sverige får vi svängmassa tack vare vår vattenkraft och kärnkraft. Vindkraften finns också där, men den saknar den här funktionen. Och det innebär stora utmaningar för hela vårt elsystem. För att kunna hålla hög elkvalitet behöver vi helt enkelt fortsätta att ha en bra balans mellan våra kraftslag. Så svängmassan alltid finns där. Så våra tekniska prylar, samhället och industri fortsätter att fungera. Även i framtiden.